välkommen ska just du vara att fira andra advent tillsammans med oss här på Frälsningsarmén i Eskilstuna. Omständigheterna gör att vi inte kan mötas, men vi har ju den här möjligheten att på något sätt, oberoende av tiden, oberoende av rummet, kunna samlas inför någonting som berör oss allesammans, som berör oss individuellt och som berör oss som gemenskap. Herrens underbara ord och hans närvaro bland sitt folk. Och det är precis det vi ber om för den här gudstjänsten. Att vi ska få del av Herrens underbara ord och att vi ska få del av hans underbara närvaro bland sitt folk. Gudstjänst är någonting speciellt. Vi ska alltid ha en alldeles specifik förväntan. Även fast vi sitter hemma och tittar via en skärm så kan vi ha denna förväntan. Vad Gud själv både ska tala och röra vid våra hjärtan. Men också ta emot vår lovsång och vår hyllning. Vi ska sjunga några enkla sånger tillsammans. Vi ska låta adventstonen ljuda. Och nu är det så här att på grund av omständigheterna så blir det bara jag som agerar. Men du får tänka dig in i situationen att vi är många som har förberett det här. Vi är många som har varit med och bett för den här gudstjänsten. Så vi gör det inte till en så kallad one man show. Utan vi tänker att vi gör det här tillsammans. Och framförallt att Herren själv ska vara i centrum. Inte predikanten eller musikanten. Då tror jag att vi får en riktigt, riktigt fin adventsgudstjänst tillsammans. Så välkommen nu in i gudstjänsten att vara med. Kommit till den punkt i gudstjänsten då vi ska läsa Herrens eget ord, bibelordet, på den här andra söndagen i advent. Och vi ska fortsätta i Johannes evangeliet. För jag tycker att den här tiden som är fylld av ljus och tindrande ögon, som man ibland hör lite romantiskt i sånger och dikter, den låter oss på något sätt få en inramning till den här tanken på öppnade ögon. Och därför vill jag fortsätta att läsa ifrån Johannes kapitel 9.
och vers 35. Och bakgrunden är den att Jesus precis har gjort den här blindfödde mannen seende igen. Och de religiösa ledarna har kört ut honom ur gemenskapen för att han vittnar om Jesus. En väldigt tragisk och allvarlig händelse. Och när Jesus får reda på hur de har behandlat den här mannen som har varit föremål för detta under, då kommer vi in i texten. Så låt oss lyssna från Johannes 9, vers 35 och framåt. Jesus fick höra att de hade kört ut honom. När han fann honom sa han: "Tror du på människosonen?" Han svarade: "Vem är han, Herre? Säg det så att jag kan tro på honom." Jesus sade: "Du har sett honom. Det är han som talar med dig." Då sa mannen: "Jag tror, Herre." Och han tillbad honom. Jesus sade: "Till en dom har jag kommit till denna värld, för att de som inte ser ska se, och för att de som ser ska bli blinda." Några fariser som var med honom hörde det och sa: "Men vi är väl inte blinda?" Jesus sa: "Om ni vore blinda skulle ni inte ha någon synd, men nu säger ni att ni ser. Er synd står kvar." Så lyder det heliga evangeliet, och vi prisar Herren för hans eget ord. Låt oss nu be om välsignelse över hela gudstjänsten. Låt oss be om välsignelse över den predikan, över det här ordet som vi så småningom ska få höra. Så, låt oss be. Herre, vi tackar dig för att vi får en dag i dina gårdar. En dag som är bättre än tusen andra. Tack att du samlar oss till gudstjänst, i tillbedjan, i lovsång, i din närvaro. Tack att du öppnar dina ord för oss och ger enkla människor vishet. Tack att du vill också öppna våra ögon så att vi ser vad du vill visa idag. Öppna våra öron så vi hör det du vill säga idag. Öppna våra hjärtan så att vi tar emot det du vill säga idag. Herre, nu lägger vi hela den här gudstjänsten i dina händer. Och vi ber om att din underbara välsignelse ska vila över varje ton, över varje ord, över varje tanke, över varje känsla som vi har den här dagen, och vi firar dig den andra söndagen i advent. I Jesu namn. Amen. Ända sedan barns ben så har jag hört ett resonemang som återkommit varenda år. Jag hörde det av officerare och predikanter, och i den kristna gemenskapen så återvänder vi till det varje år. Vi säger så här: i alla dekorationer och traditioner, bland all mat och all underhållning och i all ruschen och kommersen, så får vi inte glömma bort varför vi firar jul. Det är faktiskt för att Jesus föddes. Alltså, att förståelsen, respekten och överlåtelsen till den verkliga grunden till advents- och julfirandet är extremt låg, ja nästan obefintlig i Sverige. Det är nog tyvärr ingen skröna. Vi kan säkert höra
Ekot från ironin i Tage Danielssons och Per Åhlins vackra saga om Carl Bertil Jonsson. Ni vet ju hur de säger där. Detta utspelade sig nämligen på den tid då julen firades till minne av Jesu födelse. Och det där är ju egentligen både komiskt och lite tragiskt. Inte så lite heller. Och tänk, den filmen är snart 50 år gammal. Redan då hade man börjat glömma bort varför man firade jul. Men det finns en sak som jag tror ändå spelar en större roll för att bevara innehållet i helgfirandet, som faktiskt gör att vi kan komma i närkontakt med själva budskapet. Vad är det? Jo, det är sångerna. Sångerna. Många av de gamla advents- och julsångerna har ett mycket tydligt budskap till oss om Guds kärlek och frälsning. De gamla psalmerna handlar om att Gud blev människa för att frälsa världen från ondska, synd och mörker. Och i den text som vi läste tidigare idag så hör vi Jesu ord, Jesu egna ord om att han har kommit till jorden som människa, som ett barn, som frälsaren. Men också som den återvändande domaren och universelle konungen i historiens stora kommande advent. Över 80 gånger faktiskt, tänk dig, över 80 gånger omnämns Jesus som just människosonen. Människosonen i Nya testamentet. Och de flesta gångerna är det Jesus själv som talar om sig under det namnet. Det här kan inte vara en tillfällighet. Ordet människosonen är oerhört viktigt. Det ligger något avgörande och stort i det begreppet. I Bobergs adventssalm så hör vi samma ord som Jesus talar till mannen som just fått sin syn i Johannes 9. Så här skriver den gamle psalmförfattaren. Han kommer hit, en människoson från faderns rike fjärran från och gästa vill vår boning. Han kommer ner till jordens grus med himlens kärlek, nåd och ljus och bjuder oss försoning. Och kanske i den största julsången, Adolf Adans O helga natt, så sjunger vi O helga natt och helga stund för världen då gudasonen till jorden steg ned för att försona världens brott och synder för oss han dödens smärta led. Ja, så där sjunger vi i våra sånger och lyssna på Dagen är kommen, psalm 122. Där proklameras det om Jesus. Gud av Gud, fader, ljus av ljusets källa, människoson av Maria född. Så Gud sin kärlek för all världen visar, och kom låt oss tillbedja vår Herre Krist. Så på samma sätt som Jesus i dagens text vill öppna ögonen för gudasonen, för människosonen, så vill dessa psalm- och sångförfattare göra detsamma. Må de nu få göra det i hela Sverige under jul- och adventstid 2020. Det är en mörk tid. Mörk för att vi snart faktiskt når vintersolståndet. Men mörk också för att gemenskap och umgänge stängs ner av det där vedervärdiga coronaviruset och fördunklar livet för många. Många vandrar också i dödsskuggans dal för att deras nära och kära avlider till följd av sjukdomen. Ja, världens och tidens mörker är så djupt
att det bara finns ett enda ljus som rår på det. Ljuset från Människosonen. Johannes skriver om honom: i honom var liv, och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. Kom ihåg det nu under advent på ett alldeles särskilt sätt. Vi firar ljusets ankomst i egen hög person. Vers 14. Ordet blev människa och bodde ibland oss, och vi såg hans härlighet, den härlighet som den enfödde har från Fadern, och han var full av nåd och sanning. Människosonen, ljuset. Lägg märke till detta. Ljuset lyser och vi såg hans härlighet. Mannen som vi nyss har läst om, han fick uppleva detta. Han såg inte bara med ögonen utan med hjärtat, och han blev frälst genom det han såg. Så bakgrunden är alltså att en blindfödd man har fått sin syn, och de religiösa ledarna har reagerat med extremt förakt på detta, både mot honom och mot Jesus som utför undret på en sabbat. Jesus har gått utanför det religiösa regelverket i sin vilja att hjälpa, bota och befria. Åh, vad det är underbart att Jesus inte håller sig till ett religiöst regelverk i sin kärlek och barmhärtighet. Att Människosonen låter människan och hennes nöd gå före religiösa principer och traditioner, och inte anpassar sig efter mänskliga stadgar när det gäller att rädda och hjälpa och frälsa. Sabbaten, vilans och läkedomens dag, blev gjord för människan, inte människan för sabbaten. Det viktigaste var inte att rädda sabbaten. Det viktigaste var att rädda den blinde. Så går för Människosonen de djupa, stora, viktiga värdena och människors bästa alltid före religion och tradition. Sann kristen tro är inte religiös. Den är kärlek från Jesus till människor, och den är tacksam kärlek tillbaka från människor till honom. Det är faktiskt den kristna tron. Jesus, han förmår också att upplysa det religiösa mörkret, det andliga mörkret, med sin kärleks strålglans. Det finns något underbart som händer i det vi läste. Mannen ser Jesus framför sig. Jesus frågar honom om han tror på Människosonen. Nu vet inte vi hur mannen uppfattade det där begreppet. Kanske hade han en messiasförväntan som många andra i Israel på denna tid. Kanske var det bara något i Jesu ord innan alla teologiska utredningar om inkarnationen och att Gud blev människa i Jesus Messias. Någonting i orden som bara rörde vid hans hjärta och tände denna längtan. Intuitivt förstod han. Människosonen, det måste vara något stort. Det måste vara något underbart. Det måste vara något heligt.
Så berörd av undret som han har varit med om, berörd av tilltalet från Jesus, så utbrister han: vem är han, Herre? Säg det så jag kan tro på honom. Tänk, ordet om människosonen, Immanuel, Gud med oss, har väckt en spränglängtan inom honom att få se denne människoson som han verkligen är. Och kanske anar han det som Jesus sedan säger: du har sett honom. Det är han som talar till dig. Oh, alltså det är ju så mäktigt. Tänk att få vara där och höra och se detta när det skedde. Åh, i detta ligger så mycket. Du har sett honom. Det är han som talar till dig. I detta ligger hela vår världsnöd, hela vårt andliga komplex, hela den evangeliska kallelsen. Vem är han, Herre? Säg det så att jag kan tro på honom. Kan du höra det? Vem är han, Herre? Säg det så att jag kan tro på honom. Och jag tycker mig kunna höra Paulus ord i Romarbrevet: men hur ska de kunna åkalla den som de inte kommit till tro på? Och hur ska de kunna tro på den som de inte har hört? Och hur ska de kunna höra om ingen predikar? Och hur ska några kunna predika om de inte blir utsända? Som det står skrivet: hur ljuvliga är inte stegen av dem som förkunnar det goda budskapet. Och i detta ligger också hela det evangeliska undret och nådens verk. Jag tror, Herre, och han tillbad honom. Tänk, i samma stund som han fick svar på frågan: vem är han, Herre? Så såg han Jesus och föddes till nytt liv och tro i sitt inre. Och det första den nyfrälste gjorde var att falla ner och tillbe inför sin frälsare. Tillbe honom som är A och O, den första och den sista. Hans hjärta var förberett. Förberett genom synundret och förberett genom att Jesus hade börjat tala till honom. Men hans frälsning fullbordades i samma stund som han insåg att den som rört vid honom och den som talat till honom var Guds son, människosonen. Han upplevde hur Gud hade kommit nära och blivit mänsklig, blivit människa, blivit mänskligt gudomlig. Alltså gudomlig och allsmäktig i underverket, och mänsklig och nära i tröst och barmhärtighet. Gud och människa, undret och trösten. Halleluja! Det finns två saker som jag måste, eller inte måste, men jag vill nämna innan predikan är slut. Och nu vill jag tala till dig personligen. Lade du märke till en liten detalj i början av bibelläsningen? Nu är det några minuter sedan, så vi kanske har glömt det. Lade du märke till vad det var som motiverade Jesus att söka upp den tidigare blinde mannen för att visa sig för honom, berätta vem han var och ge honom det livsförvandlade mötet? Hur började evangelietexten? Jo, så här. Jesus fick höra att de hade kört ut honom. Jag tror att det här kan vara din upplevelse. Du känner dig utkörd, bortvald och förkastad av människor. Då ska du veta att Jesus vet om det. Och just nu
frågar han dig: tror du på människosonen? Och jag kan höra hans ord från Johannes 14: låt inte era hjärtan oroas. Tro på Gud och tro på mig, säger Jesus. Och det säger han till dig just nu. Låt inte ditt hjärta oroas. Tro på Gud och tro på Jesus. Han säger: för att bevisa att jag är för dig och hos dig och vill ge dig allt du behöver, har jag själv blivit människosonen. Älskade vän, Gud kommer nära dig i mörk advent för att som en bror, som en vän, lyfta av dig utanför skapet, ensamheten, övergivenheten, tvivlen och otron. Han står osynlig hos dig just nu, andra söndagen i advent, och säger till ditt hjärta: du har sett honom. Det är han som talar med dig. Så låt ditt gensvar bli detsamma som den botade mannens: jag tror, Herre. Och han tillbad honom. Se människosonen bortom traditionen. Tro och ta emot. Och lita på din nyvunna syn. I Jesu namn. Amen. Gudstjänst så ska vi be tillsammans de urgamla men alltid lika aktuella och mäktiga orden i den bön som Jesus själv har lärt oss. Låt oss be den från djupet av våra hjärtan. Låt oss tänka på vilka väldiga anrop vi gör till den allsmäktige när vi stämmer in i Fader vår. Så låt oss be. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn.
Tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Och så ber jag för dig, ja faktiskt också för mig, ja för alla som lyssnar. Herre, välsigna oss och bevara oss. Herre, låt ditt ansikte lysa över oss och var oss nådig. Herre, vänd ditt ansikte till oss och ge oss frid. Du som är Fader, Son och Helig Ande, lovat var ditt namn i all evighet. Amen. Oh!
Oh,